talangshow. Titta, det är larven. Hej larven. Vart är du på väg? Ja, hej allihop. Hallå? Hallå? Åh, oh, jösses. Så tokiga vi är idag då. Vad är ni så upphetsade över? Ah, ska ni ha en talangshow? Vad spännande. Vem är först? Ah, Ellie. Underbart. Ellie framför ballettkarate. Kraftfullt! En applåd till Ellie! Oj, är det din tur nu, babyfågel? Säger du att du har gjort den här alldeles själv, babyfågeln? Och du är alldeles galen! Okej, iväg med dig då. Wow, och extra poäng med. Vilken överraskande talang. Är allting ska, larven? Nästa. Ja, fortsätt med showen. Är det valens tur nu? Men, var är valen? Valen! Otroligt vackert, valen. En applåd till valen. Det verkar som att Pato tänker framföra lite skådespeleri för oss. Han tänker låtsas vara saker. Intressant. Ett pingisbord. Inte dåligt, Pato. Blommor. Vackert. En fläkt, häftigt. En gunga, fantastiskt. Vill du att vi ska gissa var du är nu? Okej. Vad tror ni att Pato låtsas vara? En klocka! Ja, en klocka! Vet ni, jag tror att ni har rätt. Ja, en klocka. En sista. Okej. Här kommer den stora finalen. Wow! En bil som åker längs en väg! Lysande! En applåd till Pato! Bra gjort, Pato! Du var otrolig! Larven, din tur! Jag tror att larven vill att du går före på Kojo, om det är okej. Okej! Vill du att jag läser det här på Kojo? Har du skrivit en saga? Det var en gång en väldigt liten mygga. Liten mygga! Som bodde i ett stort slott. Enormt slott! Men han kände sig väldigt ensam i sitt stora slott. Jag är så ensam! En dag fick han en idé. Han bestämde sig för att ha ett party. Party! Han bjöd in sin kompis Pablo. Han bjöd in skåpbilen Marcus och berget Märta. Så myggan tog sin motorcykel för att hitta sina kompisar och... Boom! Den ramlade! Men det gick bra, för han hade på sig en hjälm. Slut! Wow! En applåd! Larven, vart är du på väg? Det är ju din tur nu. Och flyger iväg! Kom igen, larven! Ge det ett försök! Det kommer vara lysande! Det är bara för skojs skull! Låt oss uppmuntra larven att ge det ett försök!
Visa oss din talang. Flodhäst. Flodhäst? Det här låter toppen. Ja, larven säger att flodhästar är väldigt stora växtätande däggdjur som bor främst i subsahariska Afrika. Fascinerande. Oj, och de tillbringar det mesta av dagarna i vattnet där deras diet består av vattenväxter, men på natten går de upp på land för att beta. Där ser man. Hipp, hipp, hurra! En applåd till larven allihop. Och till alla dessa fantastiska talanger. Hej då! Vi ses snart! Flodhäst!